Och nästa föreläsning i den här sessionen kommer ges av Andreas Lundqvist. Han är docent vid institutionen för onkologi och patologi, Karolinska i Solna. Och Andreas kommer prata om immunterapibehandling, alltså använda kroppens egna immunförsvar för att bekämpa cancern. Och titeln är då utveckling av ny immunterapibehandling mot neuroblastom. Så varsågod Andreas. Tack Anders. Det är givetvis ett stort nöje och ett väldigt, om en större privilegium att vara här idag ikväll och berätta om vår forskning för er. Så jag vill framförallt tacka organisatören Barncancerfonden för den här inbjudan. Och Barncancerfonden stöder för närvarande ett projekt i vår forskargrupp och har gjort så under de två senaste åren som handlar om neuroblastom och om immunterapi. Och jag tänkte innan jag går in på detaljerna vad det här projektet egentligen handlar om och vad det syftar till, tänkte jag ge en mer generell övergripande introduktion till vårt forskningsområde. Och vi forskar i någonting som vi kallar för tumör, eller som vi kallar för, som forskarna kallar för tumörimmunologi. Och man kan i kort sammanfatta det att vi studerar vilken roll immunförsvaret har i patienter med cancer. Dels att man kan kunna förebygga cancer, men även hur man kan använda immunförsvaret att behandla patienter med cancersjukdomar. Och det här området kan man dela in i mindre grupper, eller mindre subfält så att säga. Och vi har den första här, immunövervakning. Och jag tror att vi känner till att immunförsvaret är viktigt att skydda oss mot patogener, virusinfektioner, bakterier och parasiter och så vidare. Men det finns goda bevis på att även immunförsvaret även är viktigt att skydda oss mot cancersjukdomar. Den andra området här, immunundanflykt, från engelskans immune escape. Jag visste inte riktigt hur jag skulle översätta det här, men immunundanflykt. Och det är så att tumörer är tyvärr väldigt smarta. Och ni känner till att tumörceller kan utveckla resistens mot cellgiftsbehandling, strålbehandling och så vidare. Men tumörceller kan även gömma sig från immunförsvaret. Och jag kommer tillbaka till en del av de mekanismerna framöver. Så att de syns inte av immunförsvaret. Och det här är en stor del av forskningen inom tumörimmunologi, att försöka identifiera vilka mekanismer använder tumörceller för att gömma sig, för att vi sen ska kunna motverka de här mekanismerna och göra tumörcellerna mer synliga för immunförsvaret. Och sen har vi immunterapi, och där kan man också kortfattat säga att där försöker vi aktivera immunförsvaret att specifikt känna igen tumörceller och inducera celldöd av tumörcellerna och ha ihjäl tumörcellerna. Så vad pratar vi om då? Man kan dela in immunförsvaret i olika kategorier. Här har jag delat in dem dels i det lösliga immunförsvaret, och då pratar man framförallt om antikropparna, immunglobuliner. Sen finns det cellulära immunförsvaret, och då är det leukocyten eller de vita blodkropparna. Och här har jag listat några av dem som finns, makrofager, T-celler, B-celler och så vidare. Och det finns en anledning att vi har olika typer av vita blodkroppar. Alla de här vita blodkropparna, de har olika funktioner. Att skydda oss mot virusinfektioner exempelvis, men även de har olika funktioner att skydda oss mot cancer. Och man kan aktivera de här på olika sätt. Så när man pratar om immunterapi, då vill man få igång det här. Och då förstår ni direkt att ja, men då måste man kunna göra det på lite olika sätt. Och immunterapi, absolut. Det kan man göra på olika sätt. Det här är från en översiktsartikel från förra året där de kort sammanfattade vilka olika former av immunterapi som finns. Hur kan vi på olika sätt aktivera kroppens immunförsvar specifikt mot tumörsjukdomar? Om det är någon som är intresserad så får ni säga till efteråt, så kan vi ordna fram kopior av det här. Men som sagt, det finns en rad olika sätt som man kan aktivera olika komponenter av immunförsvaret. Och nu har inte jag tid att gå in på allihopa de här. En del kanske har talat om cancervacciner. Ja. Och då tänker kanske de flesta på de här cancervaccinerna mot det här viruset, HPV-viruset, Gardasil, Cervarix. Det är ett cancervaccin. Det är ett profylaktiskt cancervaccin mot det här viruset som kan
orsaka livmoderhalscancer exempelvis. Man vaccinerar unga flickor med det här cancer. Så det är ett cancervaccin. Men i ordets bemärkelse är immunterapi, så pratar vi framförallt om terapeutiska vacciner. Alltså vaccinering i patienter som redan har en utvecklad tumörsjukdom. Och det gör man, det är en del av de här, en del hur man kan använda immunförsvaret och utveckla immunterapi. Idag är det väldigt roligt att vara tumörimmunologisk forskare. För vårt forskningsfält har fått ett rejält uppsving de senaste åren. Inte bara vetenskaplig press, men även i media i övrigt. Och här ser man, här är ett som vi alla brukar använda för att göra oss själva lite stolta. På framsidan, omslaget av den här vetenskapliga, välrenommerade vetenskapliga tidskriften Science, som skriver då cancerimmunterapi, årets genombrott. Och anledningen till att det har blivit så populärt att forska inom tumörimmunologi idag, det är att vi har idag godkända av Läkemedelsverket produkter, läkemedel, som baserar sig på immunterapi som faktiskt fungerar. 4-5 år sedan, patienter med obotlig sjukdom, kan man idag se 20-25% av patienter långtidsöverlevnad 5 år eller längre. Så jag tänkte bara kortfattat beskriva de, så att säga, två behandlingsformerna som har gjort att vi är i rampljuset nu, vi tumörimmunologer. Och den första av dem, det kallar man för immunmodulerande antikroppar. Jag nämnde att tumörceller är väldigt smarta och de kan gömma sig från immunförsvaret. Men de också, det vet vi om, de är väldigt elaka. Här ser ni på den här bilden en T-cell, och det vet vi nu, det är en av de här vita blodkropparna som är del av vårt immunförsvar, och en tumörcell. Och när de här stöter på varandra, då kan det hända en del olika saker. Om T-cellen känner igen tumören, ytstrukturer på den här tumören, ja, då kan T-cellen ha ihjäl tumören. Om den inte känner igen tumören, ja, då händer ju ingenting, då växer tumören. Men ett annat alternativ är att den här tumörcellen kan även stänga av effekten av T-cellerna. Den kan binda till inhibitoriska receptorer på T-cellen, PD-1 som det står där. Och ja, då fungerar inte den här T-cellen. Även om den skulle kunna känna igen tumören, så stängs den av. Så vad de här immunmodulerande antikropparna gör, den bryter den här signalen, den här inhibitoriska eller immunhämmande signalen. Så resultatet blir att dina T-celler, de blir inte hämmade. De växer till sig i stort antal och får ett övertag och kan känna igen, förhoppningsvis, och ha ihjäl tumörceller. När man pratar om det här, studier som har gjorts framförallt idag i patienter med melanom, icke-småcellig lungcancer och njurcancer. När man pratar om neuroblastom så finns det idag en pågående studie. Och jag tror att vi får vänta något år eller två innan vi får se de första resultaten av den här studien. Det finns en hel del preklinisk forskning i djurmodeller använda de här immunmodulerande antikropparna. Den andra formen av behandling, då är infusion av lymfocyter. Och lymfocyter, det här pratar man också framförallt om den här T-cellen. Den är väldigt central för oss tumörimmunologer. Och det går till så att man kan ta ut T-celler i blodet. I varje milliliter så finns det ungefär ett par hundratusen av de här cellerna. Eller så kan man ta ut de här T-cellerna från ett kirurgiskt preparat. Och sen lär man upp T-cellerna utanför kroppen att känna igen tumörerna. Och de som man har lärt upp växer man upp i jätteantal och sen återför man dem tillbaks in i patienten. Adoptiv cellterapi kallas det med ett annat ord. Och återigen på neuroblastom, 3 genomförda studier och 2 stycken pågående studier idag på olika sätt. Så de här två behandlingarna, det förstår ni att de är ju väldigt skilda. Den här behandlingen med immunmodulerande antikroppar, det har man utvärderat i tusentals patienter. Det är en ganska enkel behandling. Du har din burk med antikroppar som du administrerar. Den här är ju väldigt specialiserad. Du tar ut cellerna, patientens egna celler, lär upp dem och sen tillbaks in i patienten. Här kanske man har behandlat ett par hundra, och då återigen, här är framförallt melanom som man ser goda resultat i. Man ser kliniska svar till uppåt 70% av de här patienterna. Och en del väldigt bra resultat
man får långtidsöverlevnad. Och det är en av, så att säga, jag vet inte fördelarna, men det är en av de intressanta sakerna med immunterapi. Det är en livslång behandling. Du lär upp immunförsvaret att känna igen tumören. När tumören försvinner, och om den skulle gömma sig någonstans och sen börja växa till, ja, då har du ditt immunförsvar kvar där på plats. Men när man vill utveckla generellt, om vi kommer tillbaka till neuroblastom, där finns det faktiskt immunterapi då. Men om man ser generellt på om vi vill utveckla en ny immunterapibehandling, där man gör, då tittar man tittar på cellerna. Finns det någonting på ytan av den här cellen som vi kan använda oss av att göra immunförsvaret reaktivt mot? På neuroblastom finns det en sockermolekyl som heter GD2. Och här har man utvecklat en antikropp som är del av det lösliga immunförsvaret. Den antikroppen heter dinutuximab. Den binder specifikt till GD2-strukturen på neuroblastomcellen. Den här antikroppen blev så sent som i mars i år godkänd av det amerikanska läkemedelsverket för behandling av patienter med högrisk neuroblastom och spridd sjukdom. Och även i Europa så rekommenderar man att använda den här antikroppen. Men hur fungerar det här? Vad är en av verkningsmekanismerna hur det här fungerar? Då har vi en annan cell i vårt immunförsvar. En så kallad NK-cell, från engelskans natural killer cell. Naturlig mördarcell. Jag avskyr den översättningen, men det är en naturlig mördarcell. Till skillnad från T-celler som jag berättade, du behöver lära upp dem. De här, rakt från blodet, de känner igen tumörceller. Men de känner också igen här, som ni ser, de har receptorer på sin yta som känner igen antikroppen. Så då kommer din neuroblastomcell och din NK-cell, din naturliga mördarcell, kommer ihop. Och vad som händer då är att din NK-cell blir aktiverad och börjar frisätta toxiska substanser som kan penetrera in i neuroblastomcellen och inducera apoptos eller celldöd och ha ihjäl tumörcellen. Och den här cellen, det är en av våra favoritceller. Så vi ställde oss frågan, det finns inte så mycket gjort på just NK-celler och neuroblastom. Vi vet att det här är en viktig verkningsmekanism vid behandling av den här antikroppen. Så vi ställde oss frågan, spelar de någon roll i patienter med neuroblastom? Kan vi öka deras aktivitet ytterligare för att dels kunna förbättra den här formen av behandling, men även utveckla en annan behandling som baserar sig på NK-celler? Så vi började med att göra en analys av genetiska data. Det här är data som andra forskargrupper har. De har tagit ut tumörbiopsier, sekvenserat, tittat på genuttryck. Och sen har de laddat upp all den här data på en databas som är tillgänglig för alla forskare. Nej, det är inte bara er också, om ni vill gå hem och leka. Så den är tillgänglig. Och här har vi tittat på och sett om vi klassificerar tumörer som har ett högt antal infiltrerande NK-celler, de har en bättre överlevnad. Till skillnad på patienter som har ett lägre antal tumörinfiltrerande NK-celler. Om vi tittar på den här genetiska signaturen. Så det här motiverar oss att gå vidare och titta mer på NK-celler just den här sjukdomen. En annan intressant faktor är att alla celler i vår kropp uttrycker vävnadsantigen, så kallad MHC-antigen, MHC-klass 1-antigen. Och här finns det bevis för i litteraturen att neuroblastomceller, de kan nedreglera den här vävnadsreceptorn. Och celler som har nedreglerat eller saknar den här receptorn, de är exceptionellt känsliga mot att kännas igen av NK-celler. Så teoretiskt är neuroblastom som har nedreglerat den här receptorn väldigt känsliga mot NK-cellinducerad celldöd. Det här en del retinoinsyra använder man ibland som underhållsbehandling i patienter med neuroblastom för att inducera återigen celldöd i neuroblastomceller. Men här finns det också väldigt gott om litteratur på att retinoinsyra som är en vitamin A-analog kan även aktivera immunförsvaret och då framförallt NK-celler.
Så det motiverade oss ännu mer att titta vidare på NK-celler. Så vi har börjat gjort det, och neuroblastom kan man behandla på olika sätt idag. En form av behandling är cellgiftsbehandling, och då kan man ge det här cellgiftet doxorubicin. Så vi har tittat på vad händer med neuroblastomceller när vi behandlar med doxorubicin, cellgiftet. Och vi kan se det att om vi behandlar med låga doser av det här cellgiftet, och det här gör vi i peterskålar på labb, då stressar vi de här cellerna. Och en stressad neuroblastomcell, de uppreglerar en familj av receptorer som vi kallar för dödsreceptorer. Det låter farligt. Och de här dödsreceptorerna, de fungerar som alarmsignaler för immunförsvaret. Och det här kan vi mäta, det sitter flera tusen av de här på ytan av cellen. Det här kan vi mäta på labb med så kallad flödescytometrianalys. Här ser man en obehandlad tumör. Om man tittar på den här röda kurvan här, så ser vi att vi har ett högre uttryck av de här dödsreceptorerna efter vi har behandlat med den här cytostatikan i petriskålarna. Så vi tar våra neuroblastomceller, obehandlade och behandlade. Sen tillsätter vi våra NK-celler och tittar på, känner våra NK-celler igen de här bättre nu, eftersom de har uppreglerat de här alarmsignalerna. Och då kan vi använda andra mätinstrument för att undersöka detta. Och här ser vi en samling data där vi tittar på, den här axeln tittar vi på, hur väl kan våra NK-celler som vi har isolerat, hur väl kan de känna igen neuroblastomceller? Och här är de obehandlade, och här är de tumörcellerna som har blivit, neuroblastomcellerna som har blivit behandlade med doxorubicin. Och då ser man en ökning, att våra NK-celler blir mer reaktiva mot en doxorubicinbehandlad, förbehandlad tumör. Så i det långa loppet, vad det här projektet syftar till, det är att utveckla en behandling som baserar sig på NK-celler, infusion av NK-celler. För vi tror att de spelar en så pass viktig roll i den här patientgruppen. Och en sån behandling kortfattat går till så att du har en patient med cancer, man gör en leukaferes, man tar ut vita blodkroppar, alla de här T-celler, B-celler, makrofager, va? Sen återför man de röda blodkropparna, och sen från sina vita blodkroppar så isolerar man sina NK-celler. Och det finns instrument som kan göra det. Och sen växer man upp sina NK-celler i högt antal, och man förstärker dem, och det gör man i olika specialiserade odlingskärl, odlingsvätskor, tillväxtfaktorer för att få de här NK-cellerna att tillväxa utanför kroppen. Och sen när man har vuxit klart sina NK-celler och man har analyserat dem, att jag känner dem igen, neuroblastomcellerna, då återför man dem tillbaka till kroppen. Så det här projektet som sponsras av Cancerfonden tittar vi på mycket på de här faktorerna. Hur gör vi för att växa de här NK-cellerna? Vilka tillväxtfaktorer ska vi använda? Och vilka odlingskärl och så vidare ska vi använda? Och det här, förstår ni, det här är ingenting som man gör givetvis hemma i garaget. Och det är ingenting som man egentligen gör på ett generellt forskningslabb heller. Utan den här formen av behandling måste man göra på specialiserade faciliteter som kallas för GMP-faciliteter. Good Manufacturing Procedure. Där man tillverkar de här cellbaserade. Så det är faciliteter som har en jättehög grad av sterilitet och ingen så att säga, kontaminationer får förekomma. Och där jag forskar idag på Cancercentrum Karolinska, eller CCK, har vi en sån här facilitet idag. Där vi har inte satt igång med det här, men vi tillverkar cancervacciner bland annat, terapeutiska cancervacciner och T-cellsbaserade behandlingar. Men den här formen av behandling med NK-celler, den har vi faktiskt redan provat. Och det har vi provat på vuxna patienter. Och det här var är den första formen av behandling med NK-celler som har gjorts i världen. Där du tar ut patientens egna NK-celler, man expanderar dem och sen för man tillbaka dem i patienten. Och den studien pågår fortfarande. Och den här startades i USA, ska nämnas. Den startades under min forskningsvistelse när jag var i USA. Så vi har logistiken på plats. Och här
Här står jag och min kliniska kollega och vi håller ganska krampaktigt i den här stången, för det här var den första patienten som vi behandlade och vi visste liksom inte riktigt vad som kommer hända. Kommer alla de här NK-cellerna gå någonstans där de inte ska vara? Det var en patient med njurcancer. Men den här behandlingen har visat sig vara ganska mild, relativt få bieffekter, inga allvarliga bieffekter. Och som sagt, vi har behandlat idag ungefär en 30-35-tal patienter med olika sjukdomar, melanom, njurcancer, men bara på vuxna än så länge. Och en del patienter svarar på behandlingen. Inget överväldigande svar, men vi ser att tumören börjar krympa efter vi har behandlat med våra NK-celler. Och en del patienter händer ingenting med tumören. Den står stilla. Då kan man tänka sig att ja, då kanske jag har en effekt av de här NK-cellerna. Tumören har slutat växa. Och så finns det ju de patienterna där vi ser faktiskt en tillväxt av tumören. Så vi tar med oss det här och tittar lite grann på nu. Vad kan vi förbättra av det här? Vilka faktorer ska vi satsa på att undersöka, att forska vidare på för att kunna förbättra den här formen av behandling? Och jag vill komma tillbaks till det här med att tumörceller kan gömma sig från immunförsvaret. De kan hämma immunförsvaret via den här direkta bindningen. Men tumörceller kan även producera toxiska substanser som direkt kan hämma vårt immunförsvar, och däribland NK-celler. Så mycket av den forskningen och de här NK-cellerna, de här naturliga mördarcellerna, de är seriemördare. De går från en tumör till en annan, till en annan, till en annan. Ett par gånger. Och den här miljön som tumören befinner sig i, den är väldigt immunhämmande. Tumören kan dels stänga av, binda de här inhibitoriska receptorerna, kan producera toxiska substanser. Och i en del av det här forskningsprojektet så har vi identifierat vilka toxiska substanser kan en neuroblastomcell producera för att stänga av NK-cellerna. Så då är det givetvis väldigt viktigt att våra NK-celler, de lever så länge som möjligt i den här väldigt immunhämmande miljön. Så den här expansionen här, tittar vi mycket på vilket sätt ska vi växa de här för att våra NK-celler ska bli så starka och motståndskraftiga som möjligt mot de här toxiska substanserna när vi sen närmar oss mot en behandling av patienter med avancerad eller högrisk neuroblastom. Så återigen så vill jag tacka för inbjudan. Det är ett sant nöje att vara här, och som sagt, det här är ett projekt som Barncancerfonden har stött i 2 år och fortsätter göra så ytterligare 2 år. Och så ska jag också passa på att tacka de som har varit i min forskargrupp som har varit mest involverade här, och det är framförallt Yumeng, ja, det egentligen är det allihopa, men ja, de som är mer en framträdande roll, så Yumeng, Erik, Geron och kanske Kristina också. Hon får en rekognisering där, absolut. Tack så mycket! Tack så jättemycket, Anna. Alltså, det är verkligen superspännande det här. Det här är ju ett helt nytt behandlingsmetod egentligen. Vi har ju primärt 3 behandlingsmetoder, alltså vi har strålning, kirurgi och cytostatika. Och det här skulle liksom bli ett fjärde ben i princip om vi skulle kunna använda. Ja, den här behandlingsträngen har blivit en fyrkant. Ja, absolut. Onkologer som kommer hem från stora kongresser nu där den här formen av behandling har fått en mer framträdande roll, de säger att det är som att vi har upptäckt cytostatikan igen. Att det är en till form av behandling. Så att det är kul att vara tumörimmunolog idag. Det låter ju fantastiskt lovande. Några frågor till Andreas? Jag bara undrar, den som lider på immunbrist, ja. Ser ni någon samband med att de löper större risk att bli sjuka? Det finns inte så stor forskning på det. När man tittar på den här första delen jag hade där, immunövervakning eller immune surveillance, och absolut, där är mycket musstudier som har gjorts, men om man tittar på individer med HIV exempelvis som har sänkt immunförsvar, de tenderar att utveckla lymfom och sarkom till högre gren. Så absolut, immunförsvaret kan skydda oss mot cancer. Jag tänker på innan man blir sjuk, alltså när man har konstaterat immunbrist hos en person. Ja. Om man ser någon utveckling i negativ riktning.
Där måste man göra ganska stora epidemiologiska studier för att verkligen kunna se något samband. Men några av de här vita blodkropparna, de är inte alla bra. Det finns en del som är dåliga. Makrofager kan vara bra, kan vara dåliga. Och där kan man se i patienter som har premaligna lesioner att i cirkulationen i blodet så finns det ökade antal av de här immunhämmande faktorerna. Det är inte en immunbrist per se, men ett dåligt immunförsvar kan ge upphov till cancer, absolut. Fler frågor till Andreas? Ja. Finns det någon möjlighet att med NK-cellerna kan känna igen en neuroblastomcell fast den har lagt av? Lagt av, du menar nu, i relation till den här GD2 eller nej? Neuroblastomcellen har slutat att dela på sig. Ja. Det är ett, man kallar det för att tumörcellerna går in i senescens, att de bara sitter där. Och det är ett hett forskningsområde just nu att titta på det. Men det finns bevis på absolut att även tumörceller som går i senescens eller börjar bli mer vilande, även de kan vara känsliga mot NK-cell-inducerad celldöd. Sen finns det ett annat stadium när cellerna är vilande som kallas för autofagi. Och de cellerna är mycket svårare att ha ihjäl av en NK-cell. Nu ska jag inte gå in för mycket på detalj, men de kan neutralisera de här toxiska substanserna som NK-cellen producerar i vesiklar som är innanför i cellen, i fagosomer kallas de. Så celler som har gått i den här autofagiprocessen, de är mycket svårare att döda för en NK-cell. Kan man se om den senescens eller en autofagi? Ja, det kan man göra. Det är jättelätt att titta på. Det finns speciella markörer för att titta på de här intracellulära vesiklarna, absolut. Det här gör vi på singel. Man kan göra med immunhistokemi på snitt, alltså titta på. Men mycket av det här arbetet gör man även på enkelcellig nivå, så att säga. Men det finns markörer eller antikroppar som man har utvecklat för att känna igen strukturerna i cellerna, för att kunna identifiera vilka celler har gått i autofagi eller inte. Mm. Du hade en fråga där. Roligt att ni kommer igång med frågor. Det är, passa på nu, vi har superduktiga forskare här. Så. Kör hårt. Och de här människor som ni behandlade med, de 35, har ni mått några oönskade effekter? Det kan vara biverkningar. Relativt få biverkningar. Ja, nu frågades i den studien som är pågående på vuxna patienter med behandling med NK-celler om vi har sett några bieffekter. Jag hade inte tid att gå in på hela komplexa behandlingsmetoden här, men de här, när man växer upp sina NK-celler, då använder man tillväxtfaktorer. Det tar ungefär 10-12 dagar att växa upp till ett stort antal celler som vi tror är meningsfullt kliniskt. I den studien som vi har gjort så ser vi att ju mer celler vi ger, desto bättre kliniska svar ser vi. Så att vi tror att dosen spelar någon roll. Men vi har inte sett några korrelationer mellan dos och bieffekter. Men de här patienterna, de får även behandling med tillväxtfaktorer. Interleukin 2 är en sån tillväxtfaktor som aktiverar NK-celler. Så när du har vuxit dina NK-celler i odlingskärlen under 2 veckor, då blir den beroende av IL-2. Tar du bort IL-2, det är ungefär som att ta godis från ett barn, de är väldigt ledsen, de här NK-cellerna. Då kraschar de. Så därför har vi gett ytterligare interleukin 2 till de här patienterna. Och de bieffekterna som vi har sett, nåväl relativt milda bieffekter, de är associerade med just den här interleukin 2-behandlingen. Så när vi lägger till våra NK-celler så ser vi ingen ökad bieffekt. Vi har sett en del fall av autoimmunitet i sköldkörteln, vilket är intressant. Och det kan vara så att våra NK-celler, de tar sig på något sätt till sköldkörteln. Och det är en del av forskningen som går vidare i andra projekt där vi tittar på varför. Just sköldkörteln verkar vara ett av de organen som man ser autoimmuna reaktioner. Vi aktiverar immunförsvaret, så att aktiverar man det för mycket, då kan man börja få autoimmuna sjukdomar.
just sköldkörteln kan man se autoimmuna reaktioner på. Framförallt med de här immunmodulerande antikropparna som jag nämnde också. Men inga livshotande. Och, eller grad 3-4, nej. Vi har tid för en sista fråga, om det finns någon som har en. Om inte så tackar vi Andreas mycket igen. Ja, tack, tack. Du ska naturligtvis också få ett diplom ifrån oss, som tack för att du kom hit. Absolut. Tack. Så, tack så mycket. Tack. Tack. Tack.